Ja, förlåt mig. Jag kanske ska gå nu. Nej, det var Jims morsa i Stockholm och... Ja, vad var vi? Ja, som jag sa så, det handlar inte om teater i vanlig mening, utan det är mest till för ungarna att de ska... Mm. En metodik kan man säga, att de ska kunna rikta sin energi och kreativitet på något vettigt då. Ja, det låter jättespännande, det här projektet, verkligen. Ja, jo. Mm. Nej, jag kanske ska ta och... Har du bråttom? Nej, jag är ny i stan så jag har inget speciellt... Vill du höra nya låten? Ja, kul! Gärna! Ja. Vad heter den? Silverfisken. Just nu. När vi går på vår livslånga vandring finns det tvivel, frågor och svar. Ofta som mest krävs det tystnad så du fastnar.